Hvor ton år 2007 var de svenska utsläppen av koldioxid 46,2 miljoner ton, vilket var en minskning med 1,2% jämfört med år 2000, nej, 100, nej, 1990. Sveriges befolkning var 8,59 miljoner år 1990 och 9,18 miljoner 2007. Beräkna den procentuella förändringen av koldioxidutsläppen per invånare från år 1990 till 2007. Ska vi titta först. 1990. Hur många är vi? 8,59 miljoner. 2007. Det var mycket att ta reda på. Hur många är vi? 9,18 miljoner. Okej? Och då koldioxid. 2007, 46,2 miljoner. Komma två. Det är 10,6 ton är det. Och vårt problem nu är vad är 1990? Och hur ska man räkna då? Vi tänker att använda den här. Som vi har. Så nya värdet, det här är nytt värde. Nytt värde. Förändringsfaktor då? Jo, det vet vi. Den har minskat med 12,4%. Så har vi förändringsfaktor är lika med från 100%. Den har minskat med 12,4%. Då har vi 80,0 där. Så 6. Och sen har vi 9, 7 och sen 9, 8. Okej, okay, 87,6% eller 0,876. Så för att räkna det gamla värdet då, gammalt värde, vi skulle dividera nya värde. Alltså 46,2 miljoner dividerat med 0,876. Så vi skulle ha fått, jag har gjort det innan, så 52,74 skriver jag. 52,74 miljoner. 10 upphöjt till 6 ton. Vi gör så här så att ni vet. Vad är frågan? I Sveriges befolkning, okej. Beräkna den procentuella förändringen av koldioxidutsläppen per invånare från år 1990. Så ska vi titta per invånare nu då. Så 52,74 miljoner ton dividerat med 8,59. Det är upphöjt till 6 också. Så per person då. Så den här blir 1. Så har vi, om vi dividerar den med 8,59 så får vi 1990 får vi 6,14 per person. Eller per invånare. Person. Okej, okay, 2007 har vi 46,2 miljoner ton dividerat med 9,18,10 till 6. Så vad får vi? 46,2 dividerat med 9,18. Så 500 är 5,03 ton per person. Och vi skulle räkna förändringen, så skulle förändringen den andra eller mellersta triangeln, så vi ska titta skillnaden, så har vi skillnaden 6,14.
subtraher 5,03 dividerat med 6,14, det gamla värdet. Så 6,14 subtraherar med 5,03, så får vi 1,11. Dividerat 6,14, dividerat med 6,14, så får vi 0,1. Så, cirka egentligen. Multiplicerar vi med 100% så får vi 18,1%. Eller bara 18. Vi får se vad det säger. Och 18,03 står i er bok. Jag fick inte det därför att jag har inte, eller det är någonting att göra med kanske med hur man avrundar. Men jag tror det sättet jag gör det är rätt.